I dagens avsnitt. Och denna ska vi med försöka då. Så. Och sen. Så. Hej hej och välkomna. Tillbaka ska ni vara till ett helt nytt avsnitt. Ett helt nytt avsnitt. Ja, vad heter det? Jo, det är den räknas plast. Ja, så kan vi få. Tack. Ett helt nytt avsnitt. Train. Renovate. Mix. Nej, sequent. Ett helt nytt avsnitt. Train Station Renovate här på min kanal. Den ska vi springa bort hit med då. Så. Och sen clear. Oj, det var väl... Ja, skitsamma. Så vi fortsätter då här vi avslutar då. Som sagt, syskon. Så just nu håller vi bara då. Plocka upp lite sopor. Och den ska vi då. Så. Den ska då också ner här. Den ska ner här. Och den ska då ner. Och den ska vi ha här borta. Och hej. Och sen här in, ja. Ta här in är tomt. Hur ser det ut här? Här också tomt. Ingenting att göra. Men okej. Okay. Så här har något skett. Den räknas som plast. Så vi tar väl och rensa upp här och börja med plast. Vänta, vi får ju köra så. Jaha. Of course så var den tvungen att lägga sig så. Hur var det? Var det så? Ja, det var så man roterade. Denna, vad ska vi lägga den? Jo, det vet jag visst. Vi springer då hit på ett och hit. Och den har vi där. Är det... vi har inte ens påbörjat där inne tydligen. Okej. Okay. Men den räknas som... inte den blekaste. Så den ska vi då lägga där. Bam. Ska vi lägga här någonstans. Ja. Bra. Oj. Här har vi plast. Tydligen. Men. Enligt mig så är inte det plast. Men ja. Vänta. Kunde man inte typ göra så här? Nej, inte på den. Inte på den. Inte på den. Open. Nej, det gick tydligen inte att göra så här. Jaja. Men. Det är så ut att vara sönder. Men tydligen inte. Oh ja. Så. Då tar vi denna. Och springer ut där den ska vara. Så. Vänta. Vad hade vi här? Och det är plast det med. Jajamän.
Och denna ska vara här. Vänta. Ja, det var den. Precis. Vi kan göra som så här. Clear. Sälj. För. Och här inne har vi ett par till. Som ska dit. Ska du. Hade vi inte det? Jo. Och där. Skitbra. Och här är det tomt. Bra. Vänta. Jaha. Var den? Där. Åh jäklar vilken skillnad det blev på belysning här inne nu. Så. Nej. Vi kan då lägga det här ute i alla fall då så länge. Wow. Och så, skitbra. Sen springer vi då in här. Oj, där var någonting. Och där var också något ytterligare. Ja. Yeah. Då var vi klara så långt. Kan vi göra så? Vi kan då göra så med den. Denna kan vi göra så med. Och sen gör vi så med den. För jag tror det var allt så långt. Var vi klara här? Yes, där är vi också klara. Skitbra. Vi gör så. Vi gör så. Vi gör så. Sekundly. Då ska vi se. Grön. Har vi också en gröning. Där. Och den ska då ner. Där. Och denna ska vi med försöka då. Så. Och sen. Så. Det var då nog allt. Tror jag. Vi ska då ha 4 stycken funtuar. Så vi kan köpa då en sån. 2, 3, 4. Ja. Och sen hur var det detta? Så. 2 stycken decorations tydligen. Där. Och då kan vi väl köpa. Vad köper vi då? Eftersom vi ska ha. Ja, vi köper väl 2 sådana. Nej. Jo, vänta. Nej. Tyckte jag fick grönt här. Ja. Så. Vi ska ha en soptunna. Vad har vi? Vi köper väl en soptunna. Ja, typ denna. Och sen då ställer vi den där. Electronic equipment ska vi ha igen. Och där. Och då kan vi sätta. Vad köper vi för något då? Vi köper en laptop. Oj. Så. Låt dig nej.
Bra, då kan vi stänga där. Och sen stänger vi då där. Bara för att veta att vi är klara där. Då bathroom element. Bathroom element. 16 stycken. En, två, tre. Hej. Ja. Så. Nej. Jo, vänta. Om vi gör så här. Så. Och sen då bathroom element. Så köper vi 10. Så. Och hoppas på. Så. Trashcan. Och vi har 2 stycken. Så vi köper 1, 2. Sen då ställer vi i en där och igen där. Decorations ska vi ha 2 stycken. Och nu där. 2 stycken. Då kan vi ta. Om vi tar då. Den och den. Så 1:an. Och då dit. 2:an går då dit. Jajamän. Då ska vi ha zink. Zinks har vi där. Och sen köper vi 2 såna. Där. Så. Då är vi klara där inne med skitbra. Den. Vi säljer den. Här inne var det klart. Då vad jag vet så har vi här. Nej, vi skulle. Ja. Så. Och sen mixed. Nähä. Mixed. Nähä. Mixed. Tack. Och sen då där. Så. Slänger vi den. Där ska vi se trash can bench and chair to clocks. Okej, här inne. Va? Font 2. Och då ska vi se här. Och sen då ska vi ha bench and chair. Vad har vi dem då? Vi har dem. Där uppe har vi. Sen tar vi och köper 2 sådana då. Kanske. Där. Trash can. Ska vi ha. Vi köper. Den blir skitbra. Nej, det var fel. Så. klocka. Decoration ska vi ha 4. Om vi då tar. Om vi då tar. 1, 2. 1, 2. Perfekt. Och sen då. Nej, fel. Två. Det är fel. Den är det vi ska ha där. Så. Så. Skit bra. Den. Ja. Vänta. Jag är inte alls färdig här. Kommer jag på. Så.
Och här åt vi ska ha en klocka. Och då kan vi sätta klockan där. Fontur. Vi kan ta och söper vi. Ja, då ställer vi väl den här typ. Där. Decoration ska vi ha 4. Så. Och då. Bam. Sen. Vänta. Där. Och sen ettan. Får vi sätta så då. Sen stänger vi den dörren. Så. Va? Jahe. Hallå? Tim? Ja. Nej. Decorations, tack. Och sen då köper vi. Decoration. Ska vi ha 2 stycken. Så vi köper 2. Ställer då en där. En där. Bench and chair. Ska vi ha 2 stycken. Så vi sätter 1, 2. Och sen då sätter vi. En där. Så. Vad säger tablet? Säger inte att vi är klara. Vänta, om vi trycker på den knappen. Big trash. Vadå big trash? Var? Item to pick. Är det denna du säger eller? Nej, det vet. Nej, den bör inte räcka så långt väl? Så. Eller är det den? Jag vet inte. Faktiskt vad han gaggar. Men hörni, nu är det då faktiskt som så att det är slut för idag. Men glöm inte bort att tumma upp klippet, kommentera, prenumerera. Så ses vi nästa gång här på min kanal i något helt annat. Så ni får ha så här då. Om vi trycker den nu. Big trash. Vad har vi? Oj, där var något litet.